So I wanted to say a few things about this marvelous subject matter that Rudolf Steiner is revealing in the lectures about the Gospel of St. John and the passage that we read from the third lecture. Så Yeshayahu talar lite om just den texten vi har studerat, läst nu och lite, ska man säga, kommentarer kring det. The more you study and grow into everything he said about the Gospels, Mera in i allt han har sagt eller skrivit om evangelierna. and I believe that many of you have already done it or will do it more and more. The need will grow to grow into the Gospel, into the Bible, and really take in and assimilate what Rudolf Steiner laid as foundation for the understanding of the Gospel and the Christ. Så det, genom att ni har läst och vill fortsätta att läsa alla evangelierna kommer ni in i just det här impulsen och även Rudolf Steiners tolkning av evangelien och deras betydelse. So you'll see when you study them in this order, starting from the Gospel of St. John, the first lecture cycle, moving to St. Luke, then to St. Mark, then to St. Matthew, with some lecture cycles around it, something will change in your soul. Alltså genom att man går igenom de här evangelierna, Rudolf Steiners beskrivning av dem, när man börjar med Johannes och går baklänges till Lukas, till Markus och Matteus, och då kommer man närmare in på just dess betydelse. You may feel the need to let it live in you, as I believe in all of you, the fundamental books of Steiner are alive, day and night. Så ni kommer att få dem att leva lika starkt inom er, precis som alla Steiners böcker gör redan nu, både dag och natt. As occult science and outline is alive in us. And when you live with the substance of this book, then it becomes part of your organism. It's embodied in you. Precis som dragen ur det fördolda är också en levande substans inom er, så blir även evangelierna på samma sätt. And knowledge of the higher world. When you really study it through and through, from cover to cover, and it becomes, the book itself becomes part not only of just a memory in the head, but part of your body, then something has changed in you. Och genom även att studera eller läsa kunskap för högre värden från hela boken igenom, blir det en total del av det, inte bara i huvudet men även i hela kroppen. And theosophy. When theosophy is becoming part of you, it changes your whole constitution. And the same about the philosophy of freedom. So let's say only those 4 books are embodied in you. Så dessa 4 böcker med vi tar teosofi och frihetsfilosofi, dessa 4 grundböckerna, de är en del av er. De är inbäddade i hela er väsen. Then when you grow older, you will feel that it comes from the soul to the body. You feel it in your body more and more. Så när du blir äldre så känner du att den kommer från själen in i kroppen. Man känner det i kroppen mer och mer. Because what you could have grasped with your thinking and feeling and will before, more through the soul activity, was perhaps already very profound, very deep on the soul level. But this is nothing in comparison to what the body can do with it. The body is much wider. Så det som ni har lärt eller övat med både tanke, vilja och känsla genom själens arbete, det blir även kraftigare, har en större verkan i kroppen. Because when the inner organs, heart and lungs and the liver and the kidneys and the milts and the stomach and the blood and the lymph, when they study anthroposophy, it's not like when my head study anthroposophy. Så något helt annorlunda när kroppsorganen studerar antroposofi.
liksom lungorna, njuren, magen, alla dessa organ, tarmarna, allt studerar antroposofi och då blir det en helt annan upplevelse för kroppen. My head, my brain is just the most stupid part of my body, and this just helps me develop conscious thoughts and feelings and will impulses, which of course I need to develop self-consciousness. But for spiritual experience, the body, all the parts of the body are much more important. And Rudolf Steiner speaks about it often when he says the research you can do with the spiritual parts of the hands and feet. This is really deep spiritual research. What you can do with the head is a bit humble, in his standards. Så Steiner säger att huvudet, den har inte alls samma förmåga som kroppen har. Det är kroppen som gör det egentligen andliga arbetet med lemmarna. Man jobbar med det andliga genom de kroppsdelarna och inte med huvudet. And this applies above all to the Gospels and the Bible. Och detta hör mest väldigt mycket till evangelierna. Because if we study the Bible and the New Testament in this way, and then we study what Rudolf Steiner said about the Bible and New Testament in this way, then something is added to this embodiment on top of the basic anthroposophical book. Så genom att man studerar evangelierna, även de kommer att bli ytterligare en berikande, kan man säga, av antroposofi över dessa 4 böcker som vi talar om som grundböckerna. Take for example the I am as meditation stuff. Ja, ta till exempel jag är som meditationsunderlag. This I am as meditation is perhaps one of the most powerful substances and stuff for meditation that you can find. Detta jag är egentligen en av de mest mäktigaste, kraftigaste underlag som man kan ha som meditationsarbete. You can start from the I am that I am. Du kan börja med jag är det jag är. And then add to it in a rhythmical way the 7 I am expressions in the Gospel of St. John. Och sen lägga till de 7 uttrycken jag är som finns i Johannes evangeliet. So you put the I am that I am in the center as a seed and meditate this. Så man sätter det här jag är det jag är som frö mitt i meditationen och mediterar kring det här. And then it begins to radiate, and you say to yourself, I am the light of the world. Och då börjar den stråla ut och då säger man jag är världens ljus. I am the bread of life. Jag är livets bröd. I am the true gate or portal. Jag är dörren. The I am is the true shepherd. Jag är den goda herden. The I am is the resurrection and the life. Jag är både uppståndelsen och livet. The I am is the way, the truth and the life. It all comes out of this primal seed of the I am that I am. Den är sanningen, vägen och livet. Allt kommer ur det uttrycket för jag. Growing more and more, expanding from the seed like a mighty tree all the way to I am the true vine. Ja, så det är liksom den växande, ökande tills det blir den sanna jag är. So you can experience the 7 I am sayings from the Gospel of St. John as all contained and grow out of the seed of the I am. Så alla dessa 7 uttryck är egentligen det som växer ut, det ursprungliga fröet jag är. Or in the main exercise that Steiner gave in the beginning, in the first esoteric school, which starts through regulation of the breathing, with placing the I am in the middle of the between the eyes. Och det är också som Steiners första lektion i den esoteriska skolan, där man placerade det jag är mitt i pannan som en övnings. And grow to the full embodiment of it sings in the throat chakra. Och då sjönk den in i halschakran. And she feels in the hands and in the heart.
Ja, och man känner i både händerna och i hjärtat. And the he wills. He wills through the whole surface of the body, through the whole skin and center of the stomach. Och hans vilja går genom kroppen, genom huden och in i magen. Through the regulation of the breathing, Ja, ja. and the breathing in, and then in the meditating those through the out breath, after the out breath. Så det är reglering av andningen, så det kommer ut och det är utandning också. So you will feel that the I am grows all the way through the whole body, and the whole body becomes, the upright, standing body, with the free hands, with the free speech organs, and the free head becomes an expression of the Christ, of the I am. Så det, jag är växer in i kroppen och genom kroppen och blir ett uttryck för den här fria människan och Kristus. And this is like the same exercise in a more simple, humble way that we do when, according to knowledge of the higher world, we take the seed meditation. Så det är en utveckling av den enkla övning som vi har i kunskap i högre världen, där man tar fröet som en grundmeditation. Tomorrow we will do again those very humble exercises from knowledge of the higher world, which start from nature, from processes in nature. Så imorgon ska vi börja med de här ödmjuka övningar som jobbar just med naturens saker från naturen. But when we experience the dying away of nature and nature coming back to new life, when we experience the seed with the potential forces of life in the seed, when we imagine how the whole plant comes out of the seed and how the whole plant withers again into the seed, when we go through this, we experience the same I am working in nature that we experience in the I am as we described before. It's the same power. Så den här övningen som vi gör när vi har växande och vissnande som en övning där vi även har fröet som blir till en växt och växten vissnar och den gror och den vissnar. Och de här krafterna som vi upplever, som vi går igenom i den här mediterande övningen, det är samma kraft som hör till det jag är inom oss. So this relationship that is established between the I am inside myself and the I am forces in nature. This connection is also a very fruitful way to experience the human in the world and the world in the human. Och genom att vi upplever det här jag är i naturen med de här övningarna och förhåller det till vårt jag är inom oss själva, har vi även det här jag är i världen och det som är i mig själv, den här lojaliteten. So I connect the Gospel of St. John and knowledge of the higher world in this way. Ja, att förbinda Johannes evangeliet med kunskap om de högre värdena på det här sättet. And then I begin to experience this life rhythm, this breathing in and out of the life forces which are in me and in the world, in nature and in my own self. Så då börjar jag uppleva både in- och utandning mellan mig själv och naturen. Then Christ's statement, the I am is the light of the world, the I am is the bread of life. All those statements become also statement about the world itself, but a world in which the human I is in the very center. Så dessa också blir uttryck för naturen, för det som man upplever i naturen, men även ett uttryck för sitt eget jag, sig själv. So I think that this is also can become each one in her way, but it can become also part of the spiritual path as we grow more and more to fulfill this task of this school. Och det så blir en slags något individuellt som vi upplever, men någonting som vi också jobbar med att utveckla i arbetet i skolan. Anthroposophy must become embodied. Det måste vara en hölja, det måste bli en hölja till antroposofi. It must not remain something theoretical, intellectual or sentimental. Det skulle inte vara något intellektuellt, sentimentalt. We should feel it in our bodies. We should really feel it alive in the bodies. And only then, when we speak about spiritual things, the spiritual will have substance, will have real substance.
Så när vi upplever det här i kroppen, då får det en substans. Då blir det mycket upplevningsbar, kan man säga. Because we know, theoretically, that spirit self, manas, is the transformed astral body, right? But the concept, of course, is still empty. Does not have the substance. But we should feel that when we say manas, spirit self, it is full of substance, because it transformed astrality. Ja, Anders själv har med astralkroppen att göra, och då måste vi fylla den. Det är lätt att det blir en tomhet, men det vi i vårt arbete måste fylla den här. And the same about the life spirit, about the body. It is a transformed etheric body. So the life, when we think and speak about Buddhi as the life spirit, we should feel the inner life forces transformed, spiritualized, but the substance of the bodies must stream into the spirit. Spirit is bodies that have been transformed into spirit. Så vi har Buddhi som är också en del av what's called life spirit. Yes, life spirit. The Buddhi är livande som också måste förvandlas genom det eteriska, och det är det som är en del av arbetet, det här förvandlingsarbetet. Det handlar om kroppen, och det är kroppen som blir en, ska man säga, levande organ. Of course, this only the real younger manas can understand, who have really are beyond 63 now. I speak with them. The others can listen and have concepts. The young people will have concepts, but we will experience them body. Ja. Så de unga människorna, de bara får föreställningar, medan vi som är över 63, vi verkligen är förkroppsligare av det här arbetet. Vi förkroppsligar det. Because when we finished and completed the 7-year period, and we went through the mostly, of course, deeply unconscious still today, 7 years of the development of spirit man, of Atman. Then we were after 63. I'm already half a year after, so I can speak about it. But there are people who are already beyond that. Then we can say, really, what can my big toe say about occult science? What can my big toe say about the I am? And then you feel fulfilled. This is nirvana. Så vi som är över 63, och han är bara ett halvår över 63, jag är mycket äldre. Och då innebär det att man har utvecklat en förmåga i kroppen att kunna med stortån uppleva både Atman. There's a spirit man, Atman. Ja, andra människan genom det här arbetet. Vi har gått igenom 9 gånger 20-årsperioden i vår liv, och nu är vi i den fria tiden där vi själva kan uppleva Atman i stortån. But the truth, really, the serious truth about it, and I said it last lecture, yesterday, is that we cannot really heal the wound of Amfortas. Really, we cannot heal it before we can face it in the etheric and physical bodies. And this cannot be done before you are 50, really, all the way. Så man kan inte läka, det vi pratade om igår, vi kan inte läka såret i Amfortas utan, nu har jag tappat det, för att, säg på en småa. The wound, we said that the standard says that the wound is in the dead parts of the etheric and physical bodies, and the mind soul. Så såret är i den eteriska och fysiska kroppen, och man har den här själen. Förståndssjäl. Vilken? Förståndssjäl. Förståndssjäl. Yes, we cannot really penetrate there before we come to a certain age, and the age must start with 49 when we enter into the life spirit, the Buddhi 7-year period. And this gives us some access to the blocked or dead parts of the etheric body. Så då kan vi komma åt de döda delen av den eteriska kroppen när vi kommer in i Buddhi, när vi har fyllt 49 år efter de här 20-årsperioderna.
And from 56 until 63, we can find some access to the dead, even the dead parts of the physical body, because Atman, spirit man, is a transformation of the physical body. Då efter mellan 56 och 63 kan vi bearbeta fysiska kroppen då vi har Atman som har med den fysiska kroppen att göra. So this is also the real hope of the development of the anthroposophical movement and community, that it will have grown-up people who continue to evolve, to develop, to progress throughout their whole life, and when they come to the older ages, they would have continued to do the most important part of the work, which they can then communicate to the younger generation. Så förhoppningen är att den äldre generationen som har jobbat genom alla sina 20-årsperioden och jobbat med antroposofi kan sedan förmedla sina kunskaper, sina erfarenheter till den yngre generationen. Because young people come into the anthroposophical work, they look for the Parsifal forces, the Vidar forces, the Michaelic forces, the Christ forces, right? And they look at those people who are inside the work for 30, 40 years. What do they find there? As real forces, not as abstract ideas or speculations. Så då de unga människorna kommer in i antroposofi och letar efter dessa vida krafterna och Mikaeliska krafterna och Kristuskrafterna och letar efter just de här krafterna för att kunna lära sig av just det från de äldre människor som de hittar i en antroposofisk sammanhang som har jobbat i 30-40 år. They cannot connect to only soul talk, soul conversation. It must be bodily spiritual as well. Så det är inte bara själsligt samtal som äger rum, det måste vara både kroppsligt och andligt på samma gång. Real forces. Ja, verkliga krafter. Not just concepts or feelings, but real spiritual forces that connect the highest spiritual world with the bodies. The bodies through the soul to the highest spiritual. And this whole human being must at least, in small measure, begin to appear here and there, if we are to have any hope for the coming decades for anthroposophy. Så människorna måste ha förbundit sig med dessa andliga krafter i kroppen. Så det måste vara på något sätt en levande upplevelse. De här krafterna måste ha på något sätt genomträngt människan för att människan kunna förmedla dem vidare. In order to achieve some measure of continuation from generation to generation, of a growing, developing, thriving enhancement from one generation to the next, which will snowball in the positive growth sense, then this is necessary that all people will be so young inwardly that they can give their young forces to the young physically. And then the young people can take it and work with it for the next generation, and so forth. För om man jobbar på det här sättet där den växer bland de människor som jobbar med det här och de förmedlar det vidare, då blir det så att impulsen lever vidare och det blir en levande innehåll, levande arbete för de unga människor kunna ta emot och föra vidare. Yes, we have to give an answer to the question of the grail. Did you go there second time? Or did you resign and gave up? Or did you pretend to go and have illusions about being there? Or did you really face the wound in yourself? Did you heal your own wound? Did you create a community of mutually supporting, mutually healing friends, brothers and sisters? Did you or no? If you did, you have something to give to the next generation. If not, they're left alone. And you are also left alone. Everybody is alone. Ja, frågan är om man gick andra gången till Antotros för att leka honom. Eller gjorde ni något annat? Hittade ni på något illusorisk lösning som inte hade med verkligheten att göra? Och om man inte gjorde det andra gången, då är man överlämnat. Då har man på något sätt lämnat sitt uppdrag. Då är man inte verksam på det sättet som man kunde ha blivit. But from all the efforts in the last 100 years to create serious anthroposophical community, the result
though the impulse many times was true and honest and strong, the result was always growing isolation and loneliness and separation. För dessa gemenskapen har inte bildats som de borde ha gjort, och då har det har varit olika grupperingar, men de har inte haft det rätta innehållet, de har inte utvecklats på det sättet, så då har de stått ensamma och övergivna och inte skapat det här gemensamhetskänsla som behövdes. Again and again people come together with strong impulses to create community. And again they don't pass even the second stage. Så människor samlas för att skapa dessa gemenskaper, men sen kommer de inte vidare, än den andra etappen, kan man säga. Once the original impulse that was given, which is still a gift partly, a gift of love, a free gift of love is given. Then when the first reaction to this comes, or its first reversal, the first egotistical appropriation of this comes, then it falls apart and everybody runs as far away from the other as possible. Så när den första impulsen kom just för en sån initiativ, en gemenskapsbildning, det ändå blir taget på ett egoistiskt sätt, och då blir det ingenting. Människan lämnade det här och gick vidare åt varsitt håll. And nobody stands in the fire, nobody stands in the wound. Nobody has the courage not to run away, but to say, of course, the reversal is a fact. Egoism is a fact. This is what I am, this is what I embody, but I'm not running away. We are staying here and we work through that together. Och människan, de vågar inte, de stannar inte kvar i elden, i prövningen. De släpper, och därmed blir det ingenting av det. Liksom, de vågar inte säga att här står jag och står för det här, och jag ska gå igenom det här såret, och tillsammans ska vi kunna jobba vidare med det här. Look what happened in the Christmas Foundation Conference. Ja, vad är det som hände i julmötet? The archetype of the new community. This immense impulse of love from Rudolf Steiner was given in a free way as an impulse of love, as it is, as he always did, but now in this new concentrated form. Så det julmötet är det stora exemplet hur Steiner hade en stor kärlek, delade med sig den kärleken, men det hände inte som det var tänkt. This is a gift of love. It's there. It's always there, even in small foundations. There's always, in real foundations, there's always some seed, some foundation of true spiritual love that was given as a beginning, if it's real. It's always there. Ja, så om man grundlägger en gemenskap, den här kärleksfrön alltid finns, men sen är frågan hur det utvecklas. Det är liksom alltid en början, men sen är det frågan hur går det vidare. This is a given. Det är givet det här. But the reaction to it is as given as the gift itself. Och reaktionen, hur man agerar, brukar vara lika givet som själva gåvan, som är det här kärleksfröet. When something is given, the higher, the most precious, oh my precious, it is, the more it calls all the egotistical forces in each one of us, and all the demons want to take possession of the gift and appropriate it to my precious. Så det högre själva gåvan är, desto kraftigare är de här negativa krafterna, demonerna som vill som väcker de egotistiska krafterna inom en. Så att det har nästan precis motsatt effekt. Archetypally, this happened in the Vorstand and in the anthroposophical community before, during and after Rudolf Steiner's death. Och en bild av det som hände inom sällskapet och Vorstand precis innan och efter Rudolf Steiners död. And it continues in the whole century until today. Och det har fortsatt under hela århundradet fram till idag. When the egotistical impulse comes, it's a given as the gift. Gift and reversal they belong together. First stage, second stage, they are given. Så det som är givet är man kommer med gåvan, då blir det reverserad, så det har motsatta effekt. Because the moral intuition on the one hand and the egotistical instinct to appropriate and destroy it, they belong together.
Ja, den moraliska intuitionen och det egoistiska instinkten att förstöra hänger ihop. And when the second comes in, the community falls apart. Och när det andra kommer in i bilden, då faller gemenskapen isär. People fight each other terribly, kill each other as much as they can, and those who remain fly as far as they and scatter throughout the world and disappear. The community is over. Ja, så det blir att de kämpar med varandra, dödar varandra och sen de som överlever, de flyr och runt i olika världens hörn. If they are bound by a strong institutional structure, they cannot physically fly away to other countries, but they must stay in the same school or whatever, then they find ways of inner fleeing and escape from one another, creating avoidances and spaces of emptiness between them that will keep the separation forever. Så om de inte kan fly och är bundna i en institution, en skola, då måste de själv skapa hålrum så de inte behöver omgås med varandra, så de kan hålla avstånd från varandra, och då fortlever det här, vad ska man säga, motstånd, det här avstånd mellan dem. This is only the external aspect. If you look at the inner, there is no difference between this community or that. As the Forstan communities, they could run away fast or be thrown out very fast to other countries, so they use this opportunity. Det finns olika nivåer av det som händer. Om det är Forstan-nivå, då kan man ta vägar ut till andra ställen. Det är liksom olika på vilken nivå det äger rum. Yeah, so this, the second stage, when the wound surfaces and the reaction to the gift of love appears, there the work begins. The third stage is just the beginning of the work, where we begin to face the wound and work with it and not run away, and work with our self-knowledge to build the community based on true brotherhood and sisterhood right there. So the gift, the reaction to the gift, 1, 2. Then third stage is, okay, let's build the community now on top of that. Så det är de här 3 etapper. Gåvan, reaktion, egoistisk reaktion, och sen den tredje steget som är då, ja, vi står här och vi börjar om, vi bygger en ny gemenskap. We are all mortals, right? Ja, Still, last night we were still mortal. Ja, igår och idag, vi är fortfarande dödliga. In the night, no wonderful transformation happened here. We are still, I assume, mortals today as well. Det är ingen som har förvandlats från den dödliga i natten, så antar att de flesta här är fortfarande dödliga. So with all our knowledge of anthroposophy, what we expect for mortals today? That they will be what? Angels? What do we expect? Don't we know that the second stage must be there as a given reaction to the spirit? It must be there. We are all so strongly egotistical today. Så vad kan man vänta sig? Vi är alla så väldigt egoistiska idag. Så där det blir liksom, vi är inte änglar, vi kommer inte förvandlas. Det är liksom som vi är. Why is the terrible surprise again and again, and the shock and the tragedy and all the dramas when this is discovered? Yes, it's painful to discover it, but we have to stand in the pain. We have to stand in the pain. We have to stand in the wound. And we say, yes, of course it's painful to be mortal. It's so painful to experience my wound and yours, and all the misunderstanding, all the ego wars between us. It's horribly painful. But this is, after all, basic life, isn't it? Like cabbage and carrots, you know. Så allt det här, ska man säga, dessa upplevelser är smärtsamma. Man ska stå kvar i dem. Det här missförstånd, det här som inte fungerar i gemenskapen, det här som uppstår ur det egoistiska.